Andrew Dalziel, chef vid kriminalpolisen i Yorkshire, får inför det nya året brev från en anonym avsändare som säger att den snart ska ta livet av sig. Men i de här breven så får de också en fingervisningar som leder polisen rätt i en pågående utredning. För Dalziel är sannoliken brydd. Han såg ju med egna ögon från sin egen trädgård att ett mord begicks och vem mördaren var. Men det stämmer inte med vad den här anonyme brevsändaren säger. Och i stadens katedral så ska man spela upp en rad mysteriespel. Och vem har man valt till att spela Gud? Jo, den buttre poliskommissarien Andrew Dalziel själv. Men kommer det verkligen att göra tillställningen tryggare? Läs Mysteriespel av Reginald Hill.